Idag har vi en spännande grej apropå här i Minecraft. Som ni kan se i min meny så är mina hjärtan lite annorlunda idag, för idag har vi Lucky Hearts här i Minecraft. Och för att ge er lite en idé av hur det här fungerar så är det ungefär som ett Lucky Block, ni vet de här blocken som man tar sönder och så händer något. Ja, då blir det till exempel dirt i det här fallet. Fast istället för ett block som går sönder så är det när jag tar skada så händer saker. Så glöm inte att lämna en like på dagens video och prenumerera på min kanal, så ska vi se hur mycket tur jag har här i Minecraft Lucky Hearts. 3, 2, 1. Åh, vänta, jag fick 2 tridents och det började regna. Vänta, är det här Riptide och Channeling? Okej, vänta, så jag kastar det här, då kommer det bli en blixt, eller hur? Ah, jag måste säkert träffa ett mob. Okej, vänta, ge mig en sekund. Hej, lilla rev, stå stilla. Alright, wow. Jag har en idé, om jag slår den här räven, då kommer de slå mig. Och då kommer något hända, en lucky villager. Åh, vänta. Okej, rävarna, stopp, förlåt. Alltså, gud, hemsk är jag. Oj. Vad hände där? Spådde vi precis en jätte, hörni? Ja, det var inte meningen, men jag tog mer skada. Alltså, jag har typ 3 hjärtan kvar. Det här var inte alls så bra som jag tänkte mig. Att vi måste käka lite mat här, fort. Yes, låt våra lucky hearts generera igen så att vi kan få mer coola saker. Jag lyckas inte med... Åh, det där var Riptide. Det är den som jag inte ska använda, för att då flyger jag liksom in i alla zombies och grejer. Och nu tydligen också Phantoms. Vad är det som händer? Nej, vi måste sticka ifrån. Hejdå. Hur funkar liksom den här annars? Om jag gör så. Wow! Åh nej. Jag har återspånat. Jag fick 10 stycken obsidian för någon anledning. Så jag antar att vi kan göra en liten nederportal. Spinnen, kan du slå mig? Tack så mycket. Där har vi Lucky Villager. Okej, vänta. Och kista. Åh, det var en fälla. Såklart. Vänta, jag fick ett svärd. Åh, just det. Den slår mig fortfarande. Åh! Det är så mycket saker. En sekund. Hej, vänta. Herregud, aj. Oj. Vänta, jag fick en lie precis. Kan jag liksom få natten att sluta? För att jag vill liksom... Jag vill kunna se vad villagern gör. Men jag hinner inte liksom göra det. Och vad killer bunny. Och blazer. Slå mig villagern. Tack. Oh. Okej, okay, jag ska brutalt att det spawnar en gris som blir mördad. Som sen blir stekt fläsk liksom. Oh, vänta. Här är mina tridents. Ja. Det där är Riptide. Och det här är Channeling. Bra. Oj, nu fick jag massa guldtools. Oh, perfekt. Yeah. Oj. Oh, vad är det som händer? Diamonds? Vänta, jag fick en så här lucky well. Med netherite, allt möjligt. Vänta, ett gold coin. Ah, jag ska kasta in den såklart där i. Aha, okej. Okay, jag tror jag triggade den för att jag föll ner i brunnen liksom. Hörrni, alltså det blev en väldigt kaosig start där. Men nu känner jag ändå att nu kommer vi liksom in här. Vi kan liksom prova på det här utan att känna att jag blir jagad av mobs hela tiden. För vi kan göra ett svärd. Och så kan vi göra en pickaxe om vi vill det. Och varför inte göra en yxa också? Varför inte... Och då går creeper. Oh, det gäller egentligen bara att ta med sig mat, så kan man alltid hila upp sig. För det är ju lucky blocks, och det innebär ju att det kan vara både otur och tur som vi får. Så ni märkte att det blev en massa farliga mobs och grejer och jättar och det blev natt och ja, allt händer på en gång. Men tar vi en sak i taget och äter emellan, då borde vi kunna ha kontroll över det här. Och vad jag vet så finns det över 150 olika saker som kan inträffa. Så jag menar, ja, då fick vi killer bland igen och det kom ett guldblock. Jag är rädd att det ska brinna ner fler här. Vi provar igen. Oh, och då fick vi ett diamantblock. Här, då tar vi och gör magrustning. Boom. Och så hoppar vi igen. Nej, inte bra. Det där är faktiskt farligt. Nej, jag ska inte frysa ihjäl. Hej. Natten är bra, hörni, och jag har en briljant idé. Kolla in det här nu. Om vi gör trappor, sådär. Och så gör vi bara en liten trappa upp så här, ska ni se. Då hade vi kunnat bara gå rakt upp och ramla ner. Ja, en till brunn. Sådär. Kom igen. Wow, potatis, min favorit. Brunnen, hur visste du? Vänta, jag plockar upp den där och kastar ner den igen. Kommer jag... Nej, det var en engångsgrej. Är det ett command-block här nere, eller hur funkar den här? Vi kanske tar bort den när man triggar eller något. Ja, det är inget där. Men brunnen, nu är du i vägen här. Hur ska jag... Ja, jag får på den här istället. Oh, Nedstar. 360. Axe of Peace. Oh, Shoddes X. Vänta, vi måste prova här. Om jag hugger den här kossan. Hopp. Oh. Tough. Life is tough. Ja, oh, kom igen. Enchanted Golden Apple.
Oh! Jag kanske borde... Ja, jag borde göra så här. Så, då är vi säkra. Mm. Oj, okej, nu är vi jätten igen. Vänta, kan jag one-hitta? Nej, okej. Två, nej, tre, nej, fyra. Hur mycket liv har jätten? Ursäkta mig, här jätte. Håller du på enligt med liv, eller? Det kanske har typ... Nej, så. Det jag behöver nu, det är typ enderpearls och grejer för att jag vill ta mig till en, liksom... Men det verkar inte som att... Men... Oh! Det verkar inte som att spelet vill ge oss det. Varför fick jag det här? Ja, vi tar på oss rustningen, antar jag. Notch joined the game, Herobrine Band Notch. Jag fick precis en XL med sharpness level 100. Och den har bara en durability. Så jag tänker att om vi lyckas slå draken med den. Då kanske kan liksom besegra draken. Fyra stycken. Vi behöver fler, men det är ändå ett gott tecken att vi fick lite sådana. Och Lucky Villager, ja, du är tillbaka. Här, får jag se vad... Kan jag få köpa Elytran? Jag har råd, snälla. Varför kan jag inte få köpa... Ja, jag vill ha den där, snälla. Åh, jag tyckte jag hörde gast. Okej. Hej då, nu drar jag. Oj. Och då spånade en sån där. Ja, här. Tack. Nej, den droppade inget, okej. Aj. Nu blir det mycket på en gång igen. Vänta. Det är en parkourbana här. Nej, stopp. Ni triggar massa saker nu. Det är en parkourbana till ett pris. Jag kommer inte att göra parkourdelen. Mystery potion. Okej. Ja, den gav mig bara så konstiga effekter. Potion of mystery. Då fick jag likadan, fast inte likadan. Och den går också vara konstiga effekter. Åh, där är bra. Här, slå mig. Tack. Din shopping table. Slå mig igen. Tack. Aj. Kom igen, det där var inte schysst. Oh, lucky pig. Hej grisen. Det här behöver jag. De två, tack. Och sen pilar kan jag ta. Oj. Där har vi en sån där. Oj! Hej! Har ni någonsin sett en flygande gris? Jag hoppas att det här håller för evigt, men annars så får vi se vad som händer. Oj då. Du kan inte träffa oss! Okej, jag hoppar av. Hej då! Ja, jag tror att det är bäst att vi sticker ifrån. Oj, den här gästen är arg. Mending! Jag behövde inte råta det där. One is lucky, nej! Okej, jag måste välja rätt block. Ta den där. Oh nej. Stopp. Nu gäller det verkligen att ha mina Minecraft skills. Nej, hunden! Nej! Nu kör vi. Go. Nej. Kom igen. Varför kan jag inte placera? Nej. No. Nej, allt brann upp. Nu fick jag bara lite random skräp här. Det här vill jag inte ha. Nej. Varför gjorde jag alla mina saker till Ender Pearls? Eller Eye of Ender. Nej, vad dumt. Kan jag simma ut? Jag kan inte simma. Nej, attan. Nej. Jag har aldrig sett en sån där stor phantom. Tänkte jag att ha så här stora ögon som bara flyger efter en. Du, fighta slimet istället. Den enorma slimet. Jag känner av att det kanske inte är så jättesosamt att bränna sig själv konstant för att få olika effekter och grejer. Och nu flyger jag iväg. Hey, skills! Alltså jag behöver egentligen bara stå här i spån och bara vänta på att allt händer. Jag hittar en villager som är bättre än den andra villagern. Och det här är kinda lucky villager, men han säljer de här för en dirt styck. Så med de här kan jag säkert... Okej, nej, det där var inte så bra ändå. Nej, jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker att jag har fått en ganska fin mix av både tur och otur idag. Lite så här som man tänker sig med lucky blocks.